Psalm 253. O giv oss, Herre, av den tro. Och denna psalmen är skriven av Sydafrikamissionären Ida Granqvist. Och den trycktes för första gången i missionstidning utgiven av Svenska kyrkan 1902 och kom sedan in i Nya psalmer 1921. Och 16 år senare så kom den in i psalmboken och har varit och är en uppskattad sång sedan dess. Och i den här psalmen så ekar Paulus ord i bakgrunden. Nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre. Men störst av dem är kärleken. Och som det är ju det han skriver allra sist i första Korintherbrevet 13. Och samma treklang använder han i Kolosserbrevet 1. Och i den första strofen i denna psalm, den om tron, så återklingar orden i första Johannesbrevet 4 och 5. Detta är den seger som övervinner världen, vår tro. Och sista strofen, den om kärleken. Kärleken som är starkare än döden. Där återklingar orden ur Höga visan 8. Bär mig som ett sigill vid ditt hjärta, som ett sigill vid din arm. Stark som döden är kärleken, lidelsen obeveklig som graven. Dess pilar är flammande eld, en ljungande låga. Mäktiga vatten kan inte släcka kärleken, floder kan inte svepa bort den. Om en man gav allt han ägde för kärleken, vem skulle ringakta honom? Vi sjunger tillsammans.